fast erbjudande från Scandline. Ur Fiskars kvalitetssortiment har vi valt en samling knivar, alla praktiskt placerade i ett snyggt knivställ av furu. En förskärare, perfekt till det mesta, skivar lätt dina sommargrönsaker. Paprika, gurka, sallad och tomat. En brödkniv klarar lätt din färska fralla. Bägge knivarna perfekt utformade in i minsta detalj. Sist men inte minst, den lilla skalkniven, perfekt även till de små grönsakerna. Dessutom kompletterar vi det hela med en av Fiskars kvalitetssaxar. Beställ nu på våra ordertelefoner och vi medsänder som en sommarpresent helt utan extra kostnad den av Fiskars patenterade knivsliparen, eftersom även de bästa köksverktyg måste hållas i trim. Ring nu och du får till sommarpris 3 knivar, en sax plus trästället samt sliparen, bekvämt hemsänt på posten. Thank you.